Turun junille. Lisätietoa vr.fi kautta viiva hsl.fi. Kommer snart att återupptas på kustbanan. Spårändringar, fördröjningar och inställda tåg är fortfarande möjliga. Bra information, vr.fi. Passengers, train services are resuming between Kirkkonummi and Karjaa. Track changes, delays and cancellations of some train services are still possible. More information, vr.fi. Se upp för tåget som passerar stationen på spår 2. Please beware of the passing train on track 2.